Nu ska vi prata om något helt annat, nämligen hur det står till med vårt teknikkunnande och vår vilja att vilja jobba med teknik och IT i fortsättningen. Kom! Det är nämligen så att i veckan så varslade ju Ericsson 3000 anställda. Företaget står inför en enorm omställning och behöver anställa 1000 ingenjörer i ett första skede. Men det där kan bli svårt för att Sverige står inför en kompetensförhöjningskris. Och det gäller då IT och telekomområdet framförallt. Runt 60 000 människor behövs inom IT och ingenjörsfacket så att säga. Men idag, vem vet, en del verkar vilja bli YouTube-stjärna istället. Eller kanske programledare för den delen också istället för att ge sig in i de här viktiga yrkena. God morgon säger jag till Helmar Knutsson som är minister för högre utbildning och forskning. Vi har också med oss Lars Kry som är vd för IT-konsultföretaget Sigma. Ja, det var ju dystra nyheter från Ericsson i veckan. En del var förvånade, andra inte. Det här är ett skifte så att säga. Men Lars, är det verkligen så idag att ungdomar hellre vill bli YouTube-stjärnor och jobba med handgripligen med IT och teknik? Nej, men riktigt så ser det väl inte ut. Det är väl många som vill jobba inom IT och många andra yrken också. Men jag är djupt oroad faktiskt för den brist som vi har, som vi märker som är i IT-branschen varje dag. Och jag vill påstå att vi faktiskt är mitt i ett paradigmskifte här. Och det är lätt att se IT som bara de här små startupsen som är och som vi många gånger pratar om i media. Men IT finns idag i allting. Det är hur vi köper mat på nätet till vi gör våra banktjänster. Men det är bara att titta på när du köper en bil idag så är den också sprängfylld med IT och mjukvara. Och industrin digitaliseras. Så att IT idag inte är en företag som det kanske var för 5-10 år sedan, att det var ett stöd till verksamheten. Mm. Jag vill påstå att IT är verksamheten idag. Mm. Ja, Helene Hellmark Knutsen, det är ju så att vi har slagit oss för bröstet ganska länge att vi är en av världens främsta länder i den här genren just. Delar du Lars Krys oro här? Ja, både ja och nej. Men det här är ju ett av de områden som regeringen har identifierat som de stora utmaningarna som vi har. Det är ju hela digitaliseringsprocessen och precis som du säger här så kommer det påverka allt vi gör. Det kommer förändra alla våra yrken och därför så behöver vi verkligen se till att både fler utbildas inom till exempel data och IT och systemvetenskap och så. Men vi behöver också få in det i andra yrkesutbildningar och därför behöver det börjas tidigare med det här redan i grundskola och gymnasieskola. Men vi har ju en brist då på ungefär 60 000 säger vi nu här. Var står vi och trampar just nu? Det verkar ju vara problem, men vi bygger ju nu ut, dels ska jag säga att den förra regeringen påbörjade en utbyggnad av ingenjörsutbildningen som vi fullföljer. Men sen så tillför ju vi också nya platser på högskolan, ungefär 17 000 platser till 2019. Och en del av dem går ju att använda till just att bygga ut ingenjörsutbildningar men också datasystemutbildningar. Men det är ju också, vi har genomfört ett stort kunskapslyft och vi gör nu också, vi gav ju ett uppdrag i torsdags till flera lärosäten att ge kompletterande utbildning för de nyanlända som kommer med den här kompetensen. Men det finns mycket... Vi skulle prata om lite senare för det är också en jätteutmaning. Men Lars, jag tänkte, när du hör det här och regeringen, det är halvtid för regeringen just nu. Det här är ju ett långsiktigt arbete såklart. Men de här två, vad ser du som, är någonting som lugnar dig under de här två åren i regeringens politik? Eller? Ja, det får man säga att det är. Allt som leder till att vi blir fler i den här branschen på något sätt lugnar ju mig, men jag säger bara att det går inte tillräckligt fort och behovet är mycket större och andra förändringar vi ser i samhället har oftast kanske tagit lite längre tid, men i den här branschen så går allting väldigt väldigt fort och vi är inte ensamma i det här landet att försöka skapa jobb inom IT, det sker ju i hela världen. Så det är ju en global konkurrens vi måste hävda oss någonstans. Men Sveriges rykte då så att säga, har vi fortfarande det här goda ryktet eller är det bara som vi själva tror att vi har eller? Vi har ett gott rykte fortfarande vill jag verkligen säga och jag tycker också att det är viktigt när det sker sån här snabba dramatiska förändringar så är det också viktigt att alla aktörer, för det går inte bara att lösa det med nyutbildade utan man måste också fortbilda och kompetensutveckla den arbetskraft som redan finns ute, för det är ju den stora bulken så att säga, så att man inte tror att teknikskiften kan göras genom att nu tar vi bort alla de som har jobbat med den gamla tekniken och sen så ska staten utbilda nya. Utan här har ju också arbetsgivaren ett väldigt viktigt ansvar att se till att kompetensutveckla och fortbilda sin personal. Nej, men självklart är det så. Jag pekar inte alls bara på politiker eller på utbildningsväsen. Självklart har vi ett jättestort ansvar och försöker ta det också. Vi kan säkert göra mer. Vad jag skulle vilja dock, det här är långa ledtider ändå att utbilda personal. Så att jag skulle vilja in, som en konkret åtgärd, så skulle jag vilja in IT och i det fallet gärna kodning och programmering mycket tidigare i skolan. Och det vet vi sker i andra länder, men det gör inte det i Sverige. Jag vet att det finns initiativ för det.
men det får inte gå så långsamt som det gör, så vi behöver öka tempot där. Men vi har gett ett sånt uppdrag, vill jag säga, till Skolverket just om en digitaliseringsstrategi och att förändra både teknik och matematikämnet så att det handlar mer om det här framtida digitaliseringen. Men jag tänker på två saker som är både en stor fara men också stora möjligheter, eller ja, tolka mig så på rätt sätt när jag berättar det här. Jag tänker, vi har ju en stor liksom jämställdhetsproblem också. Jag tror det är 70-80% killar, gubbs, som håller på i den här branschen och 20% kvinnor. Sen har vi också, som du var inne på, en enorm möjlighet i den här, alla invandrare som har kommit i och med flyktingkatastrofen. Mm. Hur ska vi ta tag i den enorma nöten och knäcka? Ja, men här är det också viktigt att vi gör saker tillsammans. Och det, som jag sa, vi erbjuder kompletterande utbildningar nu för de som kommer med ingenjörsutbildningar eller datasystemvetenskapliga utbildningar. Men de måste ju också erbjudas praktik och möjlighet att komma in i arbetslivet. Och när det gäller kvinnorna så är ju det här en av de stora... Nu ser vi att på ingenjörsutbildningar så har det senaste 10 åren ökat från 25% kvinnor till 35% kvinnor. Så det ökar. Och det gör det även inom data- och it-vetenskap, vill jag säga, men från lägre siffror. Men är det av gammal vana att man tar killar istället för tjejer? Man visar att man faktiskt jobbar med jämställdhet inom företagen. Och att tar man killar istället för tjejer av slentrian? Ja, men det är säkert så. I en bransch som är 80% män eller 75% män så är det säkerligen så. Här måste vi absolut ta vårt ansvar och vi jobbar jättemycket med det inom mitt bolag och massa andra bolag. Men jag tror att tillbaka till utbildningsfrågan där. Om man skulle börja tidigare, låt oss säga i första klass eller i tredje klass eller någonting, för alla, alltså såväl tjejer som killar, så är jag helt säker på att det skulle i sin tur över tiden väcka intresse för fler kvinnor att välja det yrket senare i karriären. Så det tror jag är en sån konkret order. Sen måste vi jobba med hur arbetsplatserna ser ut och kvinnliga förebilder och massa initiativ. Och det görs mycket, men vi kan säkert ha mer. Om vi pratar om alla fantastiska invandrare som har kommit hit som sitter på enormt bra kunskap. Det gäller ju då att switcha om dem, programmera dem till Sverige så att säga. Det är ju en jätteutmaning för politikerna och för hela samhällssystemet så att säga. Det borde ju inte, alltså idag snackar man flera år innan en invandrare kommer in och får jobb. 7-8 år tror jag var det. Det måste ju in nu, det måste ju hända nu. Det Absolut. Måste ju ta några månader liksom. Och vi måste korta den tiden och det är ju därför som vi ger nu det här uppdraget. Det är ju ganska mycket pengar vi investerar i de här kompletterande utbildningarna. Men det är ju också, här är ju viktigt att för många så skulle man kunna komma in och göra praktik för att man måste ju inte använda det svenska språket här utan det är ju engelska som är ofta bolagsspråken och därför så går det ju att komma in samtidigt som man kompletterar om man nu behöver göra det och vi behöver ju också validera och värdera utländska examen och utländsk erfarenhet. Det här är ju företag som också jobbar globalt och då är det ju extra viktigt att få människor också som kommer från andra länder och med andra erfarenheter. Det känns som att ni är eniga på flera punkter men puttar över lite grejer till varandra på andra punkter, men så brukar jag det väl vara. Jag tror väl också att det behövs samarbete och att man inte just skickar bollen mellan varandra utan att försöka hitta det. Och det är därför vi har tagit initiativ till det här ett av samverkansprogrammen som handlar om just hela digitaliseringsutmaningen. Du får sista ordet. Min poäng är också det att jag tror på samarbete i det här som är allting annat. Men jag skulle gärna se ett nationellt IT-samtal och en plan för vilken position Sverige ska spela som IT-nation om 5-10 år. Det skulle jag gärna se. Det får bli slutorden. Tack snälla för att ni kom hit båda två. Hoppas vi lyckas rekrytera de där 60 000, för de lär ju behövas helt enkelt.